Hej och välkommen tillbaka till en helt ny video med mig, Svensk Drama. Nu har vi breaking news på Dramakanalen och det handlar om Ben Mitkus och Nicki som har gjort slut. Ja, Ben Mitkus lägger upp det här på sin Instagram och skriver: "Jag hopp, då vart man dumpad." Ben Mitkus lägger även ut en bild och skriver att "Dagen jag aldrig trodde skulle komma, kom idag. Förlåt om jag kommer vara frånvarande ett tag nu, men jag är helt förstörd. Vi hörs när vi hörs." Holy shit, det här är helt sjukt och det är liksom, jag kollade Instagram bara för några sekunder sedan och såg det här och holy shit, alltså jag trodde aldrig att Ben Mitkus och Nicki skulle göra slut eftersom att liksom, de hade till och med en kanal tillsammans, de bytte namnet, alltså de bytte till och med namnet på deras kanal till Ben och Nicki, nu har de två enskilda kanaler liksom. Och jag menar, holy shit, vad händer? Alltså, vad kommer hända med Nickis kanal? För jag menar, Ben Mitkus har ändå boostat upp den här YouTube-kanalen. Och jag menar, ska man tänka lite längre efter det här? Var det ett PR-trick att vara ihop med Ben Mitkus? Visste Nicki att hon skulle få så mycket fame, så många följare? Eller, jag vet inte. För jag menar, det känns jävligt konstigt det här. För att jag visste, alltså shit, jag är i chock. Jag är i chock trots att jag ska vara nyhetskanal. Men skriv jättegärna i kommentar vad ni tror om situationen och era tankar kring deras breakup, varför de gjorde slut. För att det har inte funnits några indikationer på att de skulle ha tappat känslor. Och det kändes ju som att de var kära rätt länge. Eller vad tror ni? Skriv en kommentar. Vi fortsätter vidare med nyheter och berättar att Jay-Z Buzz kanal är borttagen. Och som ni kanske vet, några dagar innan det här hände så hade han ett stort bråk med Joakim Lundell. Så det går spekulationer kring att det är Joakim som har tagit bort Jay-Z Buzz kanal. Vem vet? Skriv jättegärna en kommentar vem du tror har tagit bort Jay-Z Buzz kanal. Det var alla nyheter för idag, men jag vill tacka er stort för 75 000 prenumeranter på kanalen. Det här betyder extremt mycket för mig och jag vet att den här nyhetsvideon blev väldigt kort. Men som sagt, det är breaking news att Ben Mitkus och Nicki har gjort slut eftersom den här nyheten är så stor i sig själv. Så att jag vill helt enkelt bara smasha ut en nyhetsvideo fort till er som vill bli informerade helt enkelt. Så stort tack till den här, till att ni har kollat och glöm inte att prenumerera, aktivera jättegärna den där ringklockan så hörs vi. Ha en helt underbar dag. Hej då!